Nej, det är Ademi, förlåt mig. Här är Ademi. Och här är målskytten från senast. Och här är ett avslut också. Rashid med spelare. Matthews. Och Alsanati med vänstern. Och så blir det Bjarnason här som har ett bra skott. Han hittar rätt igen, Bjarnason. Han är så bra från just den där positionen. Den här gången med en lång boll som når Joakim Persson som gör den där dribblingen bra. Här kommer avslutet från Persson. Men det vill sig inte riktigt. Näström, Zeljkovic, Johansson, Wendersson, Ademi. Folk kring Persson, förtjänstfullt i defensiven. Skott från Ademi och nu fick vi ett avslut på mål. Matthews går på den. Bjarnason går på den. Vem når den då? Ja, det gör Matthews. Matthews gör det och han träffar stolpen. Och här kommer straffspark för Sirius när Rashid kommer helt fel in i situationen. Tashreeq Matthews mot Jonathan Rashid. Varsågoda. Ett försvar som Värnamo kommer att behöva jobba mot nu hela andra halvlek, troligtvis, om det här resultatet står sig. Ademi, Luikangas. Luikangas på rätt sida. Här kommer inspelet och här kommer avslutet från Zeljkovic. Här kommer också det tredje inhoppet. Alsanati. Ja, sitta mot bortre! Zeljkovic förlänger och Johansson avslutar, men rakt på Tonander.